Hej, jag heter Henrik Jönsson. Miljörörelsens retorik har under det senaste året skruvats upp allt mer. Den framtidsvision man företräder förutsätter i allt högre grad tro än kunskap. När trossatser har legitimerats är kätterianklagelserna nästa steg. Med avstamp i detta vill jag idag diskutera hur den gröna rörelsen uppfyller allt fler kriterier för att kunna klassas som en religion och varför teologi är ett sämre redskap än teknologi för att vårda klimatet. Uppskattar du mina filmer så hjälper du mig att fortsätta göra dem genom att stötta mig via något av betalsätten här till vänster. Mina videos är helt beroende av er frivilliga support, men gillar du vad du ser så tycker jag dessutom att du ska komma med i familjen och klicka på prenumerera-knappen här nere till vänster. Glöm inte heller att klicka i klockikonen så att du får en notis varje gång jag släpper en ny video, vilket jag gör som ett urverk varje lördag morgon klockan 08:00. Idag pratar vi om utsläpp, eld och svavelosande förnekelseanklagelser i den nya gröna klimatteologin. Häng med! Inledningsvis är det viktigt att understryka att det finns betydande forskningsunderlag som entydigt visar att mänsklig förbränning av fossila bränslen på olika sätt bidrar till att påverka jordens klimat. Låt mig betona, jag är alltså inte vad som kommit att kallas en klimatförnekare. Det är däremot också tydligt att omfattning och konsekvenserna av mänsklig miljöpåverkan är oklar. Vad som däremot är klart är att miljörörelsen återkommande tenderar att kraftfullt överdriva de närstående miljökonsekvenserna på ett sätt som underminerar en seriös och vederhäftig miljödiskussion. För att kompensera för detta pojken som ropade varg-syndrom tvingas miljörörelsen för varje ny alarmistisk cykel därför skruva upp sin retorik. Den varg som aldrig kom upphör att vara hotfull och ersätts vid nästa larm med ett lejon. När även lejonet uteblir får man dra till med en Tyrannosaurus rex och så vidare. Vid det här laget är denna gröna hotbildsupprustning någonstans i nivå med Cthulhu. H.P. Lovecrafts novellmonster som död sover i demonstaden R'lyeh och därifrån ger människor över hela världen mardrömmar när han blott vänder sig i sömnen. Och det är ju ett bra bokmonster, men det är ett dåligt underlag för en effektiv miljöpolicy. Miljörörelsens retorik har till sin natur historiskt alltid varit alarmistisk, och populärkulturen är alltid kvick att haka på sensationalistiska undergångsscenarier. Under 1960-talet ansåg klimataktivisterna att den så kallade befolkningsexplosionen skulle göra slut på all mat och leda till massvält under 1980-talet. Denna dystopi artikuleras kanske tydligast i den amerikanska filmen Soylent Green från 1973, där en överspelande Charlton Heston i en överbefolkad värld inser att mänskligheten degenererat till totalitärt institutionaliserad kannibalism. På 1980-talet, när det visade sig att det fanns mat så att det räckte och blev över, uppmålade man istället att surt regn skulle göra planeten obeboelig under 1990-talet. Det sura regnet sades utgöra en biosfärens smygande malaria som slutligen skulle få hela ekosystemet att kollapsa. Den animerade 1980-talsserien Transformers anammade skräcken för surt regn som sin egen form av robotdödande kryptonit. Destroy all intruders with rain, acid rain! När ekosystemet fortsatte existera ungefär som innan framhöll man istället att hål i ozonlagret skulle komma att göra planeten obeboelig under det tidiga 2000-talet. Denna dystopi visualiserades bland annat genom en reklamfilm i Paul Verhoevens film Robocop från 1987. They say 20 seconds in the California sunshine is too much these days. Ever since we lost the ozone layer. But that was before Sunblock 5000.
I paritet med att ozonhålet krympte växlade man under det sena 1990-talet över till att det var global uppvärmning, eller som det inledningsvis kallades, växthuseffekten, som skulle steka planeten, smälta polarisarna och dränka länder och städer. Detta undergångsscenario visualiserades spektakulärt i Hollywoodfilmen The Day After Tomorrow från 2004. Efter att New York visade sig ha intakt strandlinje även 10 år senare och att den påstått drunkningshotade ögruppen Maldiverna faktiskt visade sig bli större istället för att utplånas under vattenmassorna, byttes begreppet global uppvärmning på 2010-talet ut mot det mer allmänt hållna begreppet klimatförändringar och extremt väder. Och det är inte bara vädret som anklagas för extremism. Även miljöretoriken har skruvats upp till max. Till den grad att man nu uppfyller flera centrala kriterier för att kunna klassas som en religion. Den franske sociologen Émile Durkheim etablerade 1912 en religionsdefinition som lyder: religion utgörs av enhetlig tro och praxis relaterade till heliga företeelser vilka särskiljer det förbjudna och sammanfogar sina anhängare i en moralisk gemenskap. Man kan uppställa den grekiska guden Gaia, representanten för Moder Jord, som miljörörelsens egen helighet. Gaia är rent kosmogoniskt uråldrig, ogreppbar, skapelsens moder. Genom ett syndafall har människan separerats från sin ursprungliga ekologiska harmoni med Gaia och är nu tilldömd att i sitt anletes svett förtjäna sitt bröd och att genom offer och lidande återvinna den försakade gudsgemenskapen med Moder Jord. Religiös miljöpraxis utgörs av symbolhandlingar som att leva vegetariskt. Your cucumber pizza is made out of nothing but cucumber. Askes, som föreskriver uppgivandet av materiellt välstånd och genom att pilgrimsfärder bedrivs på enklast möjliga sätt utan flygplan eller bilar. Man framhåller även kossor och grisar som klimathygieniskt orena djur och de som äter deras kött som syndare. Man har dock överseende med talrika urbana köttätande djur som hundar och katter, vilka man tycker om. Dessa riter och trossatser utgör den liturgi som ska ge syndernas förlåtelse för de överträdelser som för de troende manifesterar sig i form av klimatångest. Klimatteologin fordrar tro på de tecken dess profeter uttolkar som bevis på att den yttersta tiden är annalkande. Att ifrågasätta denna eskatologi utgör kätteri, vilket straffas med exkommunicering som klimatförnekare. Shame. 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 Domedagspredikanterna är många och utkräver i ljuset av den annalkande Armageddon ett teokratiskt mandat över hela mänskligheten för att kunna blidka Gud och avstyra undergång. A holy alliance between the crown and the faith. En klimatprästerlig församling av 87 självbetitlade influencers publicerade i förra veckan en masochistisk pekoral i Expressen, vari man avkrävde statsminister Stefan Löfven att genomföra en klimatteokratisk statskupp. Det är fortsatt oklart exakt vilka dessa personer egentligen är, och även om ägaren till hormoner och hemorrojder sannolikt dominerar internet med både inflytande och salva, kvarstår frågan om en influencer influerar i skogen utan att någon märker det. Får man ändå några likes? De 87 despotiska hemorrojdprofeterna är dock inte ensamma. New York Times-kolumnisten Thomas Friedman drömmer om ett klimatteokratiskt Amerika där miljöbeslut kan genomdrivas utan besvärlig opposition och bråkiga domstolar. Den kanadensiska vänsteragitatorn och rabulisten Naomi Klein förfäktar centralt styrd ekologisk planekonomi, och den svenska filosofiprofessorn Torbjörn Tännsjö föreslår att demokratin avskaffas genom en kupp tänkt att upprätta ett globalt
upplyst klimatteokratiskt paradis. Klimatteologins svenska barnprofet Greta Thunberg skräder inte orden och tar upp Uppenbarelsebokens apokalyptiska prosa när hon uppmanar till panik, gråt och tandagnissland, då endast krisens katarsis kan döpa syndarna i eld och helig ande och därigenom frälsa dem från carbon footprints ondo. I want you to panic. I want you to feel the fear I feel every day. Den unga demokratiska New York-representanten Alexandria Ocasio-Cortez är snäppet värre och ger mänskligheten en mycket kort tidshorisont på 12 år innan jordens undergång. The world is going to end in 12 years if we don't address climate change. Men värst av dem alla är klimatets egen Jim Jones. Den fullständigt besinningslöse, apokalyptiske klimatfilosofen Roy Scruton. We're over the turning point where feedback mechanisms have begun, right, that are going to have their own inertia no matter what we do at this point. Scruton, som har skrivit en bok med den uppsluppna titeln “We're doomed, now what?” menar att loppet redan är kört, eftersom man inte kan identifiera en global politisk vilja att skapa en socialist-teokratisk miljödespoti. Diktatur och panik är bevisligen dåliga idéer, som tenderar att leda till våld och kaos. 12 års undergångssekten kan möjligen slå ihop påsarna med Scruton och öva på sin sorgemeditation, men för resten av oss föreligger ett mer konstruktivt ansvarstagande. Att återerövra miljöfrågorna från de religiösa extremisterna. Detta är frågor som är för viktiga för att lämna i händerna på apokalyptiker, alarmister och domedagsprofeter. Mänskligheten har historiskt visat sig kapabel att vara smartare än så, med kapacitet att transcendera vidskepelse, panik och hysteri. Klimatförändringar är ett reellt problem. Det är värt att ta på allvar, men världens undergång står faktiskt inte för dörren, och att ständigt försöka skrämma folk att tro detta leder endast till sämre miljöbeslut, inte bättre. Miljözonerna i Stockholm är exempel på en typisk symbolisk men värdelös miljögest. Den är dyr, kontraproduktiv och frihetskränkande, men den märks, och förhoppningsvis ska även klimatgudarna lyssna till vårt offer. Syftet är att förbjuda vissa fordonstyper i vissa områden av Stockholm. Med målsättningen att bland annat förbättra luftkvaliteten. Trafikkontoret utredde förslaget och fann att tillräckligt ren luft skulle uppnås utan miljözoner och att kostnaden i form av värdeminskning och förnyelse av fordonsparken var långt större än vinsterna med miljözoner. Konsekvensen blev att trafikdirektör Jonas Eliasson ifråntogs sitt uppdrag på trafikkontoret. Vik hädan i kättare. Ett annat exempel är den miljöpartistiska vurmen för höghastighetståg, vilka Gustav Fridolin kallat en av de viktigaste klimatinvesteringar vi kan göra. Vilket möjligen är sant om en klimatologisk gudom bevekas av vurmen för att åter fjättra människan vid jorden. Men forskningsstudien Can High Speed Rail Offset Its Embedded Emissions från 2012 visar entydigt att bygget av banorna producerar så stora koldioxidutsläpp att det skulle ta åtminstone 50 år innan dessa har kompenserats av tågtrafiken. Vad projektets ekonomi anbelangar bedömer Trafikverket investeringen som mycket olönsam. Dock, när miljöpartister diskuterar finansieringen av dessa tåg talar man bara om projektets potentiella intäkter utan att nämna att utgifterna beräknas vara 4 gånger större än just intäkterna. Detta är vad som brukar kallas ett förlustprojekt. Kemikalieskatten är ännu ett exempel där många elektronikvaror som säljs i Sverige åläggs en extra skatt. Majoriteten av dessa produkter produceras dock av utländska tillverkare, vilka inte kommer att ändra sina tillverkningsprocesser för den svenska marknadens skull. Eftersom utländska nätbutiker inte påverkas av de svenska reglerna är det främst svensk handel som har blivit lidande av denna verkningslösa kemikalieskatt. Lagen har också tvingat ut lagerhållningen ur landet och gjort upphandling av datorer och elektronik dyrare för svenska kommuner som ännu är bundna till ramavtal med svenska hårdvaruleverantörer. De samhällsekonomiska kostnaderna är stora.
Skatten förväntades ge 2,4 miljarder kronor till statskassan men har istället blivit en förlustaffär på 1,7 miljarder kronor. Miljövinsten existerar inte. Den ekonomiska vinsten existerar inte. Men klimatgudarna har förhoppningsvis funnit behag i detta dyrköpta offer. Gör en bot i tvivlare. FNs klimatpanels senaste stora undersökning visar entydigt att det inte föreligger någon historiskt säkerställd ökning av mängden orkaner. Och även om antalet orkaner skulle fördubblas gentemot dagens nivå skulle den ekonomiska kostnaden för att hantera detta ändå bara utgöra ungefär 0,02% av den amerikanska bruttonationalprodukten. Faktum är att färre människor dör i väderrelaterade olyckor än någonsin tidigare de senaste 100 åren. På 1920-talet dog ungefär 500 000 människor årligen i väderrelaterade olyckor. Idag är det färre än 20 000 som drabbas. Kostnaden för att på politisk regulativ väg bromsa fossilförbränningen, nog för att bromsa temperaturutvecklingen med mindre än 2 grader, beräknas ligga på astronomiska $50 biljoner, alltså 500 miljarder kronor. Dessutom med en mycket stor osäkerhet om det ens går att genomföra på detta sätt. Dessa resurser bör med alla mål och medel istället allokeras för forskning och utveckling av ny miljöteknik. Inte av snålhet utan av omsorg om miljön. Det föreligger en kommunikativ utmaning att nå miljötroende med ekonomiska argument. På samma sätt som etablerad religiositet gärna avfärdar ekonomiska argument som förtappad mammondyrkan och girighet. Greed is right. Greed works. Men det åligger förnuftets försvarare att framhärda i detta uppdrag. Att förklara att ekonomi bara är ett abstrakt sätt att mäta handlingars effektivitet. Att en gärning som förbrukar enorma volymer kapital inte är något som sker på en Krösus the 1% eller på monopolgubbens bekostnad till alla andras välstånd, utan en kostnad som innebär att hela samhällets handlingskraft riktas åt just detta håll på bekostnad av alla andra tänkbara handlingar. Därför gör man klokt i att mäta handlingar ekonomiskt så att största möjliga effekt kan säkerställas, inte av snålhet utan av omsorg om ett positivt utfall. Vi bör därför omfamna påhittighet och innovationsbenägenhet och fokusera våra klimatinsatser på nya hållbara energikällor, varav det finns en uppsjö lovande och framväxande nya spännande teknologier. Man förhindrar förbränningen av fossila bränslen genom att göra andra energikällor billigare. För förnuft trumfar panik. Innovation trumfar religion. Och teknologi trumfar teologi. Håller du med om att miljön bäst värnas genom rationell utvärdering och teknisk utveckling, snarare än genom symbolgester, trosföreställningar och alarmism? Sprid, dela, prenumerera på min YouTube-kanal. Har du andra exempel på bra och dåliga miljöpolicies? Skriv gärna en kommentar. Jag uppskattar, som ni vet, alla respektfulla kommentarer. Jag heter Henrik Jönsson och jag tror på mänskligheten, uppfinningsrikedomen och framtiden. Tack för mig och tack för att ni har lyssnat.